Hallå mina vänner, hoppas att det är fett bra med er. För mig är det sjukt bra, vi hänger här. Det är Crew 2 som gäller idag. Och vi är hos bilhandlar. För att vi ska köpa lite bil idag alltså. Jag har stått och kollat på den här bilen ett tag. Det är en fet hypercar. Den har en stor vinge, det är en Porsche Carrera. Jag önskar att vi skulle kunna köpa den här, men det kan vi inte. Det är helt omöjligt alltså, för det är summer reward. Och det är fett synd för den här bilen är så nice. Lite fula fälgar. Den ser lite ut som en snorkråka. Men det är en, alltså jag hade jättegärna velat köpa den här bilen. Tyvärr går det inte. Och tyvärr inte det vad vi ska göra då. Utan det vi ska göra då är att gå från den här bilen till det här. Vi ska köpa den här. Jag vet. Vi ska köpa den här då. En Jeep Wrangler. Alltså ändå fet Jeep. Och den här gamla betten. En Eldorado Brougham. What's up, bro? Vi ska köpa en sån här alltså. Jag tror verkligen det här är spelets två billigaste bilar. Den kostar 16 239. Och så den här som kostar 16 239. Så jag vet inte vilken som är billigast av dem. De är lika billiga liksom. Så att det är otroligt billiga bilar. Alltså, även fast man har börjat spela spelet för en kvart sedan så har man råd att köpa de här bilarna. Och grejen är, det verkar som det är värt det. Jag har fått många kommentarer, många av er som har skrivit att vi ska köpa just den här Brougham. För att den kostar typ 16 000 och den har mycket mods. Så att det ska vi göra idag. Och jag tänkte, jag vet inte, jag tror inte det finns någon annan billigare bil. Jag har kollat runt lite, jag gick förbi typ Touring Cars och sånt. Och där har de inga billigare bilar. Det enda som kanske skulle kunna vara billigare är... Finns någon motorcykel kanske? Det kanske finns någon billigare motorcykel där ute. Typ D. Det kanske finns en cross för typ 10 000. Men annars så finns det inga bilar. Förutom specialbilen. Vi köpte den förut. Den här Ford GT. Kommer ni ihåg den? Det var typ en månad sedan. Så hade de en sån här kampanj. De hade typ en Ford GT Touring Car. Som kostade en krona. Legit. Den kostade typ en krona. Jag vet inte om den fortfarande kanske gör det. I ett litet, alltså under en liten period. Så att det är en special deal. Så att den kostar inte en krona alltid. Det är bara nu under ett litet tag. Men det är ju tekniskt sett i dagsläget maj 2020 spelas billigaste bil. Ifall den fortfarande finns kvar. Men annars är den här alltså. Eldorado. Den är fet. Den är nice. Den är väldigt vacker. Jag gillar, alltså Regina snackar alltid om det. Hon önskar att hon levde på så här på så här mellan så här 40- och 60-talet. När det var så här mycket så här mer färgglatt och så här, bilarna såg ut så här och ni fattar, hon skulle gilla det. Jag skulle aldrig pallat det alltså. De hade inte ens Gameboy på den tiden liksom. De hade inte ens Gameboy på den tiden. Oh wow, vad konstigt ut med Nitro på en så här gammal Bettan. Men jag gör det. Jag tycker om gamla sån här gamla schyssta så här skevor. Alltså Bel Air är ju otroligt fin bil. Man ser dem alltså inte kanske inte en Bel Air just, men man ser ändå så här rätt så ofta ute på. Åh, gud, jag blir påminn om att vi har den där racken. Man ser dem ändå rätt så ofta ute på så här cruising-träffar och sånt. Så här gamla, riktigt gamla jänkare. Jag gillar det, jag tycker det är kul. Men vi ska testa pimpa. Vi börjar med att pimpa, vi byter bort den här då. Den här bilen blev jag besviken på, Level 700-bilen. Jag har inte kört den sedan dess, jag vet inte om vi någonsin kommer köra den igen. Alltså. Den var lite av en besvikelse. Den är inte ful, utan den var inte riktigt vad jag ville ha. 16 000 för en bil, alltså den är jättebillig den här, det är helt sjukt. Okej, vi ska kolla. Låt oss se. Finns det mycket? 21 stycken motorhuvar. Wow! Ja, oh, nice. Någon farsa som har bjussat på ett läderbälte liksom. Okej. Okay. Fler läderbälten. Hela fotbollslaget har gått samman. Vad är det där? Kolfiber? Jag vet inte hur vill man modda den här. Här ser det ut så här. Typ bilen var med om en olycka och de var tvungna att byta ut motorhuven och de bara orkade inte lacka den. Så man fick en så här standardfärg. Ja, det är E.T. Jag älskar det här, för det ser ut som en liten alien som bara tittar fram. Det ser ut som någonting från så här Men in Black med den här lilla konstiga bugcatchern. Vi kan ha två stycken, all right. Eller kolfiber eller sådär. Okej, vilken kör vi? Vi kör en bugcatcher. Är det kaxigt eller? Är det kaxigt att köra det på spelets billigaste bil? 300 spänn av moddar. Nej, vad nice. Det är verkligen skillnad från förra avsnittet där vi köpte Divo. Och moddade den för typ 25 000 för del. Alltså, jag får så dåligt. Det är så risigt när jag kollar på de här lamporna. Det är så här, när det är för mycket hål på samma ställe. Så här, små hål, sådär. Hatar det. Asäckligt. Ni som vet, jag vill inte säga vad det heter. För ni kommer googla det. Och jag gjorde, alltså... Det finns ett ord för det här när det är så mycket hål på samma ställe. Och det är det äckligaste
För typ Google, när jag vill inte snacka om det. Jag bara ryser när jag tänker på det. Åh, det är ditt box! Usch. Och det är bara det är någonting med så här, människan blir så här triggad när man ser det. Ja, det är det igen. Så där, går vidare. Okej. Okay. Vi får så här, vad är det där uppe? Är det lampor? Jag trodde först det var så här speglar. Ser ni det på motorhuven? Vad är det där för något? Är det lampor på bilen? Är det någon så här Batman-signal? Eller vad är det jag missar? Är det en gammal polislampa? Eller vad? Är det någon där hemma som har koll varför det sitter lampor på motorhuven? Alltså, vad är anledningen till att vi kan ha det alternativet? Åh, wow! Ja, va? Nu blev det intressant! Åh, nu blev det riktigt intressant här! Vad händer här? Ja, vi kör den här. Okej, okay. Jag vågar inte bläddra bland lamporna för jag vågar inte se de där äckliga lamporna. Alltså. De är riktigt obehagliga. Okej, okay. Vilken tar vi fram då? Vi kör mot. Det här var ju grejer alltså. Fälgarna, vi låter fälgarna vara på vad har nu var kvar. De är lite så här fina. Side mirrors, kolfiber backspeglar för 48 kronor. Den här bilen är ju bra ifall man är ny på spelet. Alltså så här, inte har mycket pengar så är det här drömmen. Va? Det spelar ingen roll ifall den är ny på spelet eller inte. Den här bilen är drömmen ändå. Ofta. Det är värsta så här, det är drag racing bilen med det här. Fattar bara sig den här rullar på strippen. Jag hade sprungit. Det spelar ingen roll ifall att en Lamborghini eller en raket. Den här bilen lär ju gå som aldrig förr. Alltså. Wow, vilket monster. Jag ser typ ingenting när vi står moddar nu här bakifrån. Men... Okej, okay, vi kan ha... Är det avgåsrör? Eller är det avgåsrör? Aldrig sett sådana avgasrör i mitt liv. Det ser ut som dammsugare. Det ser ut som ett munstycke till en dammsugare. Ser ni om den är eller? Det här skummaste avgasrör jag sett. Kan det där vara nice? Det var nice med den svarta. Någon fet diffus. Vi kör den där och sen har vi typ två bensinlock där uppe. Jag har ingen aning vad det är. Interiören. Åh, vi har en soffa. Jag gillar när man har en soffa. Det känns en nice. Ska vi köra en... Åh, wow, vad fin den är inuti. Vad sjukt. Fatta så här kids som är födda typ så här 2019. De bara, hallå, vart är LCD-skärmen alltså? Det är ingen plasma-tv i den här bilen. Okej, vi kör brunt och så kör vi inte. Nej, vi kör bara helbrunt. Alltså, kan vi göra det? Alltså, Alcantara liknande. Kolfiber. Nej, vi kör trä. Det här är en riktig gubbracer alltså. På insidan är det en gubbe. På utsidan är det en 12-åring som har lånat sin farsas kreditkort. Den här bilden är nice, jag gillar den. Ska vi köra Ghostbusters eller? Kolla här på sidan. Jag gillar den där. 100 spänn. Alltså den här bilen är jättebra. Alltså den är jättebra att modda för att den är så otroligt billig. Den är jättebra. Wow, vad fina färger. Nej, så här finns så här pastellljusblå typ. Eller vad är det för färg? Den här pastellrosa. Så här nude. Alltså Regina hade ju gått igång på de här färgerna. Hon älskar de här två alltså. Oh, riktigt snygga färger faktiskt. Men så här, det är en riktigt nice bil. Hur snabb är den? För det här är ändå frågan. Säg att man köper den här som typ ens första bil. Kan man ha den senare? Kan man modda den och uppgradera den alltså så här för att det ska vara värt det? Hur snabb är den? Den är fullmoddad nu. Jag sätter på alla mods vi har. 280 på allt. Åh, den slajrar alltså. En riktig Tokyo Drift-bil. Kan den varva Redline på 5000? Jag försökte titta upp i verkligheten. Det hjälpte inte. Jag försökte se över backen. Ibland är det dum i huvudet alltså. Okej, okay, let's go. Fullt. Den är inte så snabb är den inte. Tyvärr. Det är lite av en besvikelse. Den är inte jättesnabb. Wow, kolla nitro nu alla. Wow, såg ni? Jag satte på gul nitro gjorde jag. Det är första gången jag testade den. Vi fick den i summiten som guld reward. Nice. Guld reward, guld nitro. Men så är det bara 45 olika avgasrör typ. Vad sjukt. Jag tycker om den där bilen. Den är inte jättesnabb. Men den är okej snabb. Vi är uppe i nästan 300. Nu kör vi 200. Alltså man skulle absolut kunna ha den i början på spelet. Man kan inte ha den senare tror jag inte. Men så här, som i början, ja. Ifall man har bra mods till den. Jag vet inte riktigt vem som ska köpa det här som sin första bil dock. Men ifall ni är noobs på The Crew 2. Och ni bara vill ha en kul bil och pimpa. Så går jag göra hur mycket som helst med den här bilen. Då är den bra. Eller ifall ni typ är som mig. Ni har lite, hur mycket pengar har vi? Vi har fortfarande 1 miljon. Alltså, nej vad nice. För vi hade typ 1 miljon innan vi startade avsnittet. Jag var helt beredd på att vi skulle bli av med alla våra pengar vi har och äger. Det har ju varit så på senaste när vi köpt superbilar och köpt så här dyra grejer. Så jag bara, vi kommer ju vara panka när det här avsnittet är slut. Men det var vi inte. Ja, men då är det perfekt. Alltså också ifall ni är som mig. Bara så här, vill ha en kul bil och modda. Men inte vill lägga 3 miljoner.
Nej, den där bilen får en fet tumme på mig. Det får den. Vi ska kolla, vi köper Jeepen snabbt också. För den är ändå en av de billigaste. Jag bara ser den där. Men Eldoradon är riktigt fet. Ska vi köpa en ljusblå Jeep. Faktiskt snygg. Svarta fälgar. Faktiskt snygga. Wow, den blev mycket snyggare när vi gjorde den så här ljusblå och de här svarta fälgarna. Bara helt plötsligt såg den inte lika billig ut. För när den var röd så såg den såg så här. Man har fått sin farmors gamla bil. Och typ så det kändes. Okej. Okay. All right. Vi tar hem den. Jag vill inte säga. Jag skulle säga den här bilen låter bra. Men jag vet inte. Jag säger alltid det så jag skäms lite. Den lät inte så dåligt och det gjorde det inte. Okej, okay, dra ner till garaget. Vi ska göra det sen efteråt. Vi ska dra till vår summit. Vi måste se till att vi klarar summiten snabbare den här gången så att det inte blir som förra veckan. Där jag var satt uppe typ hela natten och körde. Jag tänker se till att skaffa platinum på den rätt så snabbt. Så att vi är redo när det väl är dags för tisdag. Eller på onsdag. Jo, onsdag är det nya nästa summit alltså. Alltså att vi fortfarande ett bra tag kvar. Men jag menar, man vill ju vara klar i förväg, okej? Okay? Det är bra tech, eller hur? Jag har lärt mig av mina misstag att lämna till sista sekund. Eller inte lämna till... Åh, oh, wow, snyggt. Inte lämna till sista sekund, men var så här, inte ha tid riktigt. Okej? Okay? Så att jag tänker att det blir perfekt att köttar nu. För då ifall det skulle dyka upp någonting, typ så här nu med flytten, det är så mycket grejer att göra. Så är det ingen fara för samhället i alla fall fixat. Ändå rätt så nice mods. Man vill inte köra kolfiber, det ser lite konstigt ut. Det är så, jag ser så här... Nej, visst är det för man kör resten i kolfiber. Vi kör bara den här. Men inte... Åh, oh, wow! Jaha, okej. Okay, jag trodde det var mycket coolare än vad det var. När jag tog på den, jag bara wow. Men det var inte... Det var okej. Okay. Det var inte världens fetaste bodykit. Återigen, väldigt billig att pimpa. Den här kostar också så här 100 spänn för alla mods. Det är jättenice. Det är väldigt bra i början av spelet. Eller också nu, när man inte vill lägga alla sådana pengar man har. Åh, oh, nice! Värsta kanonerna. Det där var riktigt... Vem väljer den här? Vem går in till bilhandlaren och sen går till Los Santos Customs och bara den här? Vi kör den här baken. Otroligt fult. Okej, jag ska inte kaxa efter jag pimpade våran Eldorado. Så heter den. Bruffen. Men ändå. Vi kör vit interiör. Helvitt. Alcantara sen här. Vi kör kolfiber. Det gör vi. Okej. Okay. 100 spänn. Gå inte och klaga. Den här var ju inte lika rolig att pimpa. Alltså. Det var den inte. Är den kul att köra då? För det är otroligt vanliga mods. Det var ingenting som stack ut alls. Alltså. Eller hur? Det var ju bara vanliga mods på den här bilen. Ingenting speciellt. Ah, nej! Största partypooper. Vi har allt i blått på en blå bil. Förutom en. Alltså. Jag lovar, avgasrör på street race. Man får det aldrig. Det är typ mest sällsynt det här. Jurassic Park, ja, jag tänkte inte ens på det. Let's go. Vi behöver inte ens leta vidare alltså. Det är klart vi kör Jurassic Park. Vi gör det alltså. Okej, okay. Ja, det var det. Då var det valt. Let's go. Vi behöver inte leta vilken längre det är. Det där är nice, det där är roligt. Det är en riktig Jurassic Park Jeep nu. Oj, wow. Wow, den var ändå snabb. Accelerationen på den här kändes, den är bitig alltså. Den flög iväg från noll. Den var ju bara så att den bara kickade igång och gasade iväg. Kolla här, vänta, här är någon som S-rank. Det är, vad är det, Star. Då är man ny på spelet. Varför bil kör han? Han kör R34 alltså. Vi har inte en sån R34, men han har den. Varför ser den så konstig? Vad är det, han har satt Fast and Furious livery fast det ser ut som så här ICA Basic-versionen. Ja, han lever livet. Han är ute och driftar och bara sladdar runt. Alltså, jag är avundsjuk. Ja, asnice. Här är någon som är level 1000. Åh, de har RX-8 Thunderwave. Alltså. Ja, det är nice. Och sen är någon som är level 500 som kommer här i... Åh, han kommer level 500 BMW. Nej, vad nice. Vad nice. Level 500 BMW. Jag gillar den. Vi kommer säkert använda den fler gånger i framtiden. Men vi har inte kört så mycket touring car på senaste. Okej, nej, jag gillade Jurassic Park Sharon. Den var bra. Den var riktigt bra. Väldigt... Eller hur är den på toppfarten? Eller nej, jag vet inte. Jag gillar den. Alltså, den är rolig. För 16 000 är det helt okej Jurassic Park-skämt. Men det är ingen bil jag skulle gå ut och köpa för att modda. Nej, det fanns ju inga mods till den alls. 330. Ah, okej, okay. Den är okej snabb. Den är inte otroligt snabb. Den är inte otroligt långsam. Accelerationen var det så nice på den. Jag ska testa ett stunt, okej? Okay? Jag ska ta den helikoptern. Så ska jag köra in i parkeringshuset där framme.
Vi kan komma in genom dörren. Vi är framentrén. Kan vi glida in här, tror ni? Kom igen. Åh. Oh. Kom igen. Ja, oh, gjorde jag det? Eller? Jag gjorde det! Let's go! Jag visste inte att vi krockade och blev återställda eller förlåt in. Fett nice, så glad jag blev. Det här var så här dumt stund. Vadå, kul. As nice. Okej, vi ska kolla vad vi ska göra för någonting. Vad mer för grejer har vi kvar i vår lilla summit? Street Race Porsche. Okej, inte så dumt. Touring Car Lamborghini. Åh, så vi kör lite Touring Car Lamborghini då? Den har jag inte kört. Vad är det? Super Trofeon. Visst är det den vi kommer... Det är den vi kommer ha. Åh, den är inte fullmoddad. 244 ligger den på. Jag behöver smocka på bättre mods på den. Det behöver vi göra. Men 244... Vi köpte den här bilen i det här paketet som var typ kostade en mille då. Ett dyrt paket. Men det är perfekt. Fast kolla, det är det som är nice. Att alla bilar vi köper i det här spelet. Vissa kanske vi använder dagen efter. Andra kanske vi använder typ så här en månad senare. Men varenda bil vi köper har vi ändå användning för på något eller ett eller annat sätt. Okej, kanske inte vår Jurassic Park... Jurassic Park Jeep. Eller alltså, vad vet jag. Men än så länge så har vi ingen användning för den. Förutom att det var spelets billigaste bil. Vi måste kolla in den liksom. Men ni fattar, det är så många bilar som så här kommer tillbaks senare i spelet. Man bara, ah just den här vi köpte för 1 miljon förut. Fett bra att vi har den, för nu kan vi använda den här gången. Lite så tror jag att det kommer bli med Citroengen. Den här Citroen GT vi köpte förra med Divo. Att det är så här. Det är en otroligt, ah wow gud hur kör jag? Jag gör så här. Jag sätter på bättre bildelar på den här. Jag sätter på så vi maxar så vi har 320. Jag har nog lite bildelar liggande så att vi kan fixa det. Nu har vi på bara bra delar. Allting är guld. Men vi har fortfarande... En grej jag skulle vilja göra med de här bildelarna är att jag skulle vilja ha alla i samma kategori med touring car med boost. Så att vi får nitro boost. För det skulle hjälpa jättemycket. För nu är allting guld. Men det är så här, vissa är typ... Du får mer live rewards. Vissa är... Du får mer följare. Men det är så här, jag vill ha alla på samma så att vi får ett helt kit. Så ett helt set. Det har varit asnice. Så att det kommer vara någonting jag kommer fokusera rätt mycket på i The Crew nu på så här kvällarna när jag kör. Det är dels att köra långa races så vi får lite mer pengar. Vi behöver ha lite mer pengar för hypercars. Men sen också så vill jag ha fler kit till olika bilar. För vi har många perfekta bilar. Alltså det jag menar med perfekta bilar är när vi har en bil som har alla sju bildelar i samma kategori. Typ vår Koenigsegg Jesko, den har så här poängkategorin. Så den är bara bra, den får jättebra poäng liksom när man kör så här slalom, event och sånt. Eller typ vår Bugatti Veyron som jag får dubbla följare av. Såna grejer. Jag vill ha sånt till andra bilklasser. Och framförallt båtar. Framförallt båt vill jag ha scoring så jag får dubbla poäng. Och sen typ touring car nu. Här vill jag ha mer nitro. Oj, vad händer med kameran? Konstigt brev. Här vill jag ha mer nitro. Det har varit jättenice att ha nitro bonus. Så att vi har mycket, mycket längre nitro. För det gör sån stor skillnad. Alltså det är så galet vilken skillnad det gör. Och jag gillar det, för det blir så här, då blir det någonting kul att kämpa för i slutet av spelet. Eller inte så här slutet av spelet, men när man kommit in längre i spelet. För så här, det är nu spelet börjar, det är så det känns. Jag älskar den känslan, fast vi kört det så länge. Jag tycker vi har kört det i typ 3 månader nu. Nej, jag tycker det är skitkul. Jag gillar verkligen det här spelet. Det är så här, det blev så bra när vi började köra det. Bara sen sekund ett har det varit kul. Och det har inte blivit tråkigt det minsta. Det är verkligen sjukt. Jag är väldigt, väldigt tacksam alltså. Jag är också fett tacksam för alla er support. Alltså det är verkligen sjukt hur bra det går för den här serien. Hur mycket ni tycker om alla avsnitt och så här. Alla er kommentarer och alla ni som likar och bara säger. Bara att ni är här och kollar. Det betyder jättemycket. Alltså det är svinkul. Jag tycker verkligen det. På tal om absolut ingenting. Eller på tal om Lamborghinis också. Jag kollade det. Jag har en bild i min telefon. På, alltså kolla den här bilen. Eller vänta, jag ska bara kolla vad för pengar får. 320. Jag vet inte, jag körde väl okej. Okay. Körde inte jättebra. Eller jo, jag kör rätt bra ju det. 112 000. Det tar vi. Men kolla, jag har den här bilden. Ser ni, på fokus, ser ni den där rackaren eller? Alltså den är så otroligt fet. Det är en Gallardo med vad som ser ut att vara bodykit. Jag såg den på en random YouTube-video och jag bara, wow, jag vill ha den här bilen. Jag tänker att vi absolut ska köpa den snart. Vi har många bilar vi behöver köpa. Som ni ser också nästa vecka i Ferrari-vecka. Vi behöver en F40. Vi behöver en 599 Evo. En F12 Berlinetta. En F488 Pista och en 812 Superfast. Vad händer? Vi behöver 1, 2, 3, 4, 5 stycken Ferraris nästa vecka. Det är sjukt. Vi kommer behöva spara pengar alltså. Vi kommer absolut behöva spara pengar för det.
Jag hoppas de har någon så här rabattgrej nästa vecka så vi kan tjäna och köpa det. Men alltså, det kommer vara dyrt. Men vi har många bilar att köpa. 112 000 på Touring Car. Nej, men det är okej. Det tar vi. Vi har hur mycket... Jag ska kolla hur mycket platinum... Vi kan kolla hur mycket platinum medaljen är på sen. Jag tror... vänta, jag har två kompisar. Hej, vi är gröna. Vem är det här? En polis. SpaceX. Och det är en... Vilka konstiga bilar. En Overwatch-bil. Var kom de här ifrån? Bara helt... Oh, vänta, nej, jag har fel bil. Jag hoppar in Taze V8. Jag hoppar in i... Hoppar in i vår diva då. Vi måste chilla runt på de här. Vad är det här för dudes? Åh, vad han för bil? Åh, är den där? Är det där? Vad heter den? Är det där den bilen vi pimpade? Hoop One, eller vad heter den? Är det det? Den där var skitsnygg. Och sen Ville här. Och han har billigaste hypercaren. Det där är Maseratin. Jag funderar på att köpa den för att det är så här billigaste hypercaren. Jag undrar om den är nice. Jag måste göra så här... Hjärtgubbar. Fett nice! Vi bara träffade värsta crewet från ingenstans. Fett kul! Men är det någon som vet vilken bil det där är? Är det där Hoop One? Jag ska visa den här bilen. Nej, det är det. Eller? Det är den här Street Race-bilen som vi köpte förut. Som är så här konstig. Som hade så... Den här. Nej, det där kan inte vara samma bil, va? Det där är en annan bil han har, tror jag. Den var riktigt nice dock. Kör vi köpa polisbilen. Oh, han är R34. Åh, vad nice. Är det Drag Race på den? Eller Street Race? Åh, en Fast and Furious. Vi måste köpa R34, alltså. Vi måste plocka den. Jag älskar den här polisbilen. Ser de klockren. Se ifall Taze kör iväg. Kan vi ta dem? Kommer säkert plocka dem första kurvan. Eller? Oh, jag kan inte... Jag kan inte svänga och... Jopp! Är de? Jag kan inte svänga och tuta samtidigt. Jag kör bara ett håll nu. Kan vi ta? Nej, han driftar runt alltså. Åh, vänta. Hoppa in i vår driftkörning och säg. Ja, vi är på en driftbana typ ju. Ja. Det är ju livets ställe för vi ska köra drift. Jag hoppar in i... Har jag bläddrat förbi den? Nej, den är... Jo, jag bläddrar förbi den hitåt igen, va? Vår driftkörning säger alltså. Den är magi. Agera är Drift Edition. Och han är... Pizza. Det blir värsta car meet. Folk bara drar fram olika bilar. Det är skitkul att se folk har. Någon motorcykel. Men det här var ändå fräsch. Ja, men okay, det måste vara Drift Edition på R34, va? Jag trodde först det var drag med all aero. Men det är nog Drift Edition. Han sladdade runt. För jag vill jättegärna plocka hem en sån. Men jag tror vi ska plocka hem den i street. Den verkar riktigt nice i street. Åh, oh, den poliskörning säg. Nej, vad nice. Och han har en rosa Aventador med så här med Mansory bodykit eller där. Vad sjukt den ser ut. Just det, jag kattade ut den. Jag glömde bort helt, nej. Åh, oh, ångest. Jag glömde helt bort, alltså. Ja, oh, let's go. Vi får köra driftbanan med crew. Fett kul. Vi kör. Jag vet inte vilken väg jag tar. Jag är ute på upptäcktsfärd, alltså. Jag bara svängde av. Nu blev det så här Fast and Furious See You Again moment där när bara banan delades i två. Oh wow. Alltså den här bilen är så skön att köra. Vi borde ha såna avsnitt lite ofta dock. Det är bara så chilla runt och bara typ cruisa runt med crew så här. Alltså bara så åka runt och drifta lite och vill skicka friend request. Jag kan acceptera den alltså. Åh, nej. Åh, ibland det blev så här förut när jag brukar accepta friend request. Jag brukar aldrig acceptera dem i gamet längre. Utan jag accepterar dem på Uplay. Jag addar mig jättegärna om ni vill, för ibland så kraschar jag när jag accepterar. Alltså. Alltså jag lovar, 5 av 5 gånger brukar jag krascha. Eller 4 av 5 gånger kanske. Så att jag gjorde det, jag stängde av så man bara kan adda, så man inte kan adda mig in-game. Men han kanske gjorde det för att vi har samma lobby, jag vet inte. Men ifall ni vill adda mig, L22 Sui heter jag på Uplay. Och jag accepterar alla, jag brukar alltid gå in och accepta alla. Men det är bara att man inte kan adda mig via gamet, utan man måste adda mig från liksom launchen. Så att det är... Ah, wow, vad kul det är. Nej, de försvann! Våra polare är borta. Åh, oh, man, fett sad! De puffade. Vi har en ny snubbe borta. Han har Anna supertrofén. Han måste köra det där racer vi körde precis, alltså. Level 471. Fett nice. Ja, jag har haft askul idag med den här. Det var ett riktigt roligt avsnitt. Kul att bara köpa många bilar och chilla lite med crewt i... Någon random som körde bilar. Och chilla med crewt i free mode och bara hänga runt. Vi måste absolut göra flera avsnitt. Bara så att vi drifta runt eller bara köra så lite road trips med folk från vänlistan. Alltså. Så att som sagt, bara adda mig så kan vi köra lite i framtiden. Så det blir fett nice. Det blir riktigt nice.
Men det var tack så jättemycket att kolla på dagens avsnitt. Vi syns och hörs imorgon igen 14.00 som alltid. Tills dess, ta hand om er. Så får ni ha det fett bra alltså. Akta klockan i den här Formel 1-bilen som står och chillar. Det hade varit dyrt. Ha det bra hörni. Tja då.